Nyligen dömdes en IS-kvinna som tillsammans med sina döttrar flyttade till Syrien för att ansluta sig till terrorsekten, där hon gifte bort sina döttrar till somalien Abdirahman Shukri Mohammed. IS-kvinnan Camilla Olofsson döms till fängelse i 6 år och 10 månader för människohandel och medhjälp till ett stort antal våldtäkter. Och Abdirahman Shukri Mohammed, som är svensk medborgare, dömdes för våldtäkterna till drygt 8 års fängelse vid Solnas tingsrätt. För 10 år sedan lämnade IS-kvinnan Sverige tillsammans med sina döttrar i 10-årsåldern för att ansluta till terrorsekten IS. Syftet med flytten till Syrien var att medverka till att upprätta och leva i en islamisk stat. Camilla Olofsson har sedan tidigare starka terroristkopplingar. Hon var gift med terroristen Mohammed Momo, som dödades 2008 i en amerikansk räd. Han var ledare för ett islamistiskt nätverk, Nordafrikan-nätverket, känt som NA-nätverket, och var även högt uppsatt inom Al-Qaida i Irak. Enligt Säpos utlåtande aktualiserades Olofsson för Säpo redan på 90-talet genom sin relation till Mohammed Momo. Under sin tid som hans fru tillhörde Olofsson kvinnonätverket inom NA-nätverket, som även kallas Blandbergen-nätverket. NA-nätverket är då samlingsnamn på en grupp personer som misstänks stödja terroristverksamhet i utlandet och fungerade som ett stödnätverk för den terrorklassade algeriska organisationen Grupp Islamic Armée, som senare omfattade en internationell dimension av global jihad. Efter flytten till Syrien gifte Olofsson bort sina minderåriga döttrar till den 30-årige Abdirahman Shukri Mohammed, som då var 20 år gammal och som sen gjorde sig skyldig till en stor mängd våldtäkter på flickorna. Åklagaren yrkade därmed även på äktenskapstvång, men enligt tingsrättens bedömning ingår den i människohandeln som hon döms för. Någon gång mellan september och december 2013 har den 20-åriga mannen, enligt regel som gäller i den formen av islam där de befann sig i Syrien, gift sig med en av döttrarna när hon var 13 år gammal. Tvångäktenskapet har lett till att den 13-åriga flickan tvingats till att inleda en sexuell relation med Abdirahman. I stämningsansökan framgick det att mellan 2014 och 2015 gifte sig Abdirahman Shukri Mohammed med Camillas andra dottern. Tingsrätten har däremot inte kunnat styrka påståendet. Enligt förundersökningen har den 30-åriga mannen gjort en av flickorna gravid när hon var 14 år gammal. Och enligt flickans utsago har hon varit gravid vid fler tillfällen men fått missfall. Både Camilla Olofsson och IS-monstern förblir häktade tills de förs vidare till fängelse.